kolla. Det här är han grym på. Det här är faktiskt cool. Han är ju svinsnabb på det här. Så Fredrik Lindgren, veteranbacken. Han glömde klubban. Stora härliga proppar. Ja, man, titta på det här. Det är samma tajmare än tacklaren ser där. Här kan jag nypa. Ja, det där är grymt bra balanserat och tryck på med en skena. Hjälp en gammal farfar upp. Men pappa vakna. Vi är ju på hockey tillsammans. Självförtroende. Utsett till Stålmannen mitt på isen när man gör mål. Aj, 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 Lennibis. Vad arg han är, Brendan Kinnevi. Ja, men det är bra. Det där ska han spela. Det är bra att de blåser av då. Ja, det är det. Det blir svårt. Täcket som kom från David Kasse som spelade uppoffrande. Jag ser ingen ungefär vart den träffade den pucken. Så att han försökte hjälpa lite grann, eller? Då har vi två alternativ. Snygga till dig eller hamna där.